Hej allihopa! Nu är vi tillbaka till en ny video från Rädinge i skogen. Yeah! Då kör vi! En liten video från skogen. Indisk skog. Yes! Så här ser det ut här. Ja, så ser det ut. Så är det. Ja, fortsätter vi. Ja, yeah. Det är skog. I den här videon går vi. Ja, så är det. Jag ska följa med de andra nu. Ja, så är det. Jag hoppas jag inte ser någon. Oj, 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 jag kan visa. Oj, oj, oj. Ja, det var mormor bara. Yes. Så är det. Yes. Gå igenom kvista. Så är det. Nu ser vi ta oss förbi. Går vi här. Ja. Så är det. Eller. Ja. Så kan det vara. Så är det. Ja, kan vi se det här? Yes. Så kan det vara. Så kan det vara tid. Yay. Så är det. Ja, men det var en liten kort skogsansvarsvideo. Så tack för att ni har tittat på video. Gilla, kommentera, prenumerera, spring med det som är sin allra nästa video. Hej då. Och kommentera gärna om du ser mer för skogen. Ja.